Jag gjorde det. Jag köpte bilen. Här är min bil som ska ta mig från Örebro till Lushnje i Albanien. Jag håller på att undersöka nu om CD-spelaren fungerar. Den fungerar. Så jag ska till Myrorna och köpa ljudböcker som håller mig i sällskap hela den långa vägen. Har ni några bra tips så får ni gärna säga till. Jag kan ju inte låna på biblioteket för jag vet ju inte när jag kommer till Sverige nästa gång. Men hur smart är det att under rådande pandemi så får jag för mig att jag ska bila till Albanien? Jag vet inte. Melbourne i Australien stängde ner igen häromdagen. Flera länder i Afrika har ökad smittspridning nu. Katalonien i Spanien ökad smittspridning de också. Och då får jag för mig att jag ska bila till Albanien. Ja. Men jag tror att det går. Jesus är med. Och jag kollar upp så mycket som möjligt innan. Vill ni vara med på min resa så följ mig gärna på YouTube. Kolla in ibland och skicka gilla, tummar och kommentarer. Skulle vara jätteroligt att ha med er på den här resan. Spännande, spännande. Det närmar sig.